God folk, hjärtligt välkomna till ännu ett avsnitt av inaktuellt. Segmentet där vi pratar mella, mellan himmel och jord egentligen. Jag kommer inte komma av med lite där men. Lite skitsnacks avsnitt här igen då. Och med mig som vanligt har vi då. Individen från Skellhäll. Mr. Joakim Granström. Hur är läget? Jo då, jag ska inte klaga. Jag tänkte att fasiken vi. Kör ju inte igång allt för tidigt så att jag hinner sticka på gymmet och liksom fixa igång kroppen och känna att när är redo för dagen och sen så slutade det med att jag vaknade en kvart innan vi skulle börja spela in så att det gick inte riktigt som jag hade tänkt mig men... Ja, då har nog inte stängt ner gymmet hos det, eller? Nej, inte än i alla fall. De har stängt ner alla grupppass och sådana grejer men vanliga mm. gymmet är fortfarande öppet. Sen så okej, är det inte okej. så många som är där. Jag är där ganska tidigt så att det är typ jag och två, tre till så att... Stor avstånd om vi säger så. okej ah, okej. Okay, okay. ja, men det är ju bra att man får tillgång till vikterna som man ska också i alla fall. Absolut, absolut. Ja men från en tyngd lyftare till en annan dag. Mr. Till Kent. en tung snubbe. Ja. Så jävla, så jävla <laughs> dåligt. Ja en trött snubbe i alla fall. Ja precis. Klockan tre går, hörde jag. Ja, ingen kommentar, ingen kommentar. Okej, okej. Då är det klockan fyra istället då. Men hur är läget då? <laughs> ja, nej, men det är bra. Det är bra. Jag är alltid peppad för att prata lite Gene Simmons och Buster Rhymes. Okej, okej. Så du har liksom lurkat i uh, arkivet här nu innan eller? Absolut. Det ja, det ja, men det... Göra. Det låter ju som en rafflande avsnitt här av Inaktuellt. Så vi kan väl börja med en gammal goding här då grabbar. Ni känner ju till att Robert Trilo, a.k.a. basisten i Metallica, har ju en grabb. Om det har gått er förbi. Inte direkt. Inte det direkt? Okej, men då så. Då har vi ju inga problem att komma in i det här. Vi snackade om honom för ett tag sedan. Han gick in för... Corn. Eh, eh, exakt. Och uh, det, uh, Rätt lustigt är att det var ju typ tre år sedan <laughs> <laughs> Ja han vad var han? var 12 var han det? 12, ja, tolv bast var han när han fyllde in för... Uh, jag kommer inte ihåg vad fan han heter, du har bättre koll på namnen där Fyldick, Ja, då. hur som helst uh, det, sjuk, det sjuka är att det måste vara fyra år sedan för att han är 16 sexton idag God Ja, sexton idag Så han har ju, vux, ju vuxit upp med podden alltså <laughs> När han är fullfjädrad uh... Vuxen, då har ju vi förmodligen lagt ner men... Mm. Ja jävlar det. alltså för mig är jag ju en tolvårig Långhårig jävel Som studsar runt på kornsenen scenen Ja alltså det här kommer ju bara sluta i att... Förhopp inte förhoppningsvis kanske men eh, Det här kommer ju antagligen sluta i drogmissbruk liksom när man börjar såhär ung Det kan ju bara båda illa Ja men så är med tanke på föräldrarna till hans bandmates så att säga Så alltså, känns det som att droger, droger finns definitivt i framtiden Tror ni att drogerna fortfarande är kvar i systemet när de här har blivit till? Så att det är så här drogsupergrupp redan från början? Ja <laughs> oh, fan. har du räknat upp de andra mejlen? Nej jag har ju inte det, men det, jag har inte ens berättat vad nyheten är Men Taitrilo <laughs> har ju då startat en supergrupp med eh, Ja, etablerade musikers söner kan man väl säga. Så det är ju då Guns N' Roses, Metallica och Stone Temple Pilots medlemmars barn som har startat en supergrupp här då. Och det låter ungefär som någonting man producerade när man var 16 där någonstans. Men ja... Vad fan innebär det? Det innebär att det är det väldigt distade gitarrer Det innebär att Kalle gitarrer. har väldigt höga tankar om sig själv Eftersom han säger att han var lika bra som ungarna till de här legendariska musikerna Producerade <laughs> <laughs> av Metallica mm, Slash och... Ja men det, då vet man ju att det blir mycket dist och det förklarar ju ljudet på deras första singel här Men det, det behöver vi inte gå in på då Utan den här supergruppen heter ju då Suspect 208 uh, oh uh, och det är ju då Slash Grab Det är uh, Taitroillo Och sen har du uh, Folk från Stone Temple pilots som uh, ingen kan namnet på Jag uh, <laughs> känner till överhuvudtaget Bra band för övrigt men uh, nej. nej men uh, smaken är som baken Grandström så jag kan ju inte riktigt uh, Tillämpa mig till din uh, obskyra metal-hög uh, där borta <laughs> men uh, Jag lyssnar inte på speciellt obskyr musik skulle jag säga Kent, är kan du är. nämna något av banden som Grönström har pratat om i podden? Som ni inte känner till? Nej, det är Nej. Troll och vad fan det heter Ja, det är en riktigt stökig nivå på banden måste jag säga Mm, mm. Ja, men här, jag, jag tänker alltså Är det här motsvarigheten till att Will Smith tvingar sina barn att vara med i alla filmer han gör? Alltså, är det här samma sak med gubbers alltså, barn, typ ja, vad, vad fan ska de här vara med i för band? De är för dåliga för att skapa ett <laughs> eget. Vi måste curla dem och, och bilda ett nytt band med våra scener. Det känns så jävla märkligt. Ja, jag vet inte riktigt. Tycker man om musik så ska jag definitivt inte sätta käppar i hjulet för dem. Men alltså titer har ju blivit på något sätt, eh, inte groomad kanske är fel ord, men det har ju blivit att han har blivit indoktrinerad av eh, Robert tidigt i barndomen liksom. Så bara, spela bas, spela bas med korn också så, så att du kommer ut i rampljuset tillräckligt tidigt. Annars är du körd i branschen, grabben. <laughs> ja men det är så här, om vi säger att de skulle om 30 år, de skulle få en biopic och så, du vet de nya, typ Queen och... Ja. Mattley Crew och alla har haft en sån där... Alltså typ hur bandet blev till och deras biopic är typ fem minuter lång. Ah, våra farsor var rockmiljonärer och söp med varandra på en fest och då kom de på att vi skulle spela tillsammans. Det känns typ Men det här är ju ett sånt eh, praktexempel på ett typ av band <laughs> som inte skulle göra någon intressant biopic överhuvudtaget. Queen är ju ändå lite, har ju ändå haft ups and downs och börjat från nothing i stort sett. Precis som typ Elton John och så vidare. Men det här är ju bokstavligt talat bara... pappa jag du spelar bas, okej, okay. här har du två miljoner så kan du spela in en singel också eh, Och få en någorlunda vettigt producerad <kör> eh, Men, eh, ja, kör på Graven ja, jag, ser, jag, ser, jag ser det här framför mig Första scenen, det är den där festscenen som Kent pratar om när farsorna träffas Andra scenen, <laughs> ja. det är de i ett boardroom och försöker arbeta ut kontrakten <laughs> Och så hämtar de Taitro Hill ur den här dagis, du vet såhär bollhavet på ikea Ja, slänger en Rickenbacker-bas på honom bara. <laughs> oh, herregud. Va, vad hette bandet förresten? Suspect 208. Ja, precis. Suspect. Ja, de har ju inte använt sina miljarder för att ta fram det coolaste namnet på, på ett band så att säga. Nej, det är alltså... Det, jag, det är nästan så att jag vill göra bandbilden till framsidan Alltså avsnittsbilden alltså, för fy i helvete vad dålig bandbilden är Nej fan, du måste ta och göra albumbilden eller singelbilden till avsnittsbilden Jag kan göra så att jag kan klippa ut dem och så kan jag sätta det albumbilden som bakgrund kan jag göra Fy fan Ja, jag önskar dem lycka till grabbarna men FIFA fan de har en lång väg att krypa upp till alltså det... Jag tänker om det här är nya Guns N' Roses eller Black Sabbath eller? Hur? Ja jag skulle, jag var, skulle ju vara rätt intressant Alltså bara off the top of your heads Har ni någon koll på någon sån där unge som har blivit sådär extremt känd men samtidigt hade en farsa eller morsa som var extremkänd också? Alltså de, I musikbranschen de, tänker du? Ja Skådespelare har alltså. man ju liksom lite så där koll på men musiker känner jag inte riktigt på samma... Fan, jag har jag inte samma koll på Det är väl några som har kontakter inom branschen på ett annat sätt kanske Men jag tror inte det är precis som det är med Will Smith liksom att här har ni min grabb Det här är väl typ första exemplet jag har sett på det i alla fall i musikvärlden men det, Van Halens är... unge var väl med i Van Halen? Men. Jo, ja, exakt, alltså, om, exakt. Om man ska säga så så är det ju Ozzy Osbourne. Men de blev ju inte kända för att de var bästa musiker kanske. Men de blev ju exploitade för hela världen när de var Ja, när farsan outade sig som dement och svor åt sin fru och så vidare liksom. Det är på National TV. <laughs> ja, det är väl de jag kommer att tänka på på rak det finns det säkert massor med exempel som jag inte har tänkt på men... Mm, nej men... Äh, det, återigen, det kommer ju bli intressant att se hur det här utvecklar sig men... Äh, just nu så ser det ut som att det är lite crash and burn här äh, Redan i startlinjen äh, men... Äh... Alltså jag vet inte om det räcker som kändis men jag vet Phil Campbell från Motörhead han, han har ju ett band med sina söner Hade ett band med sina söner va? Ja då de har lagt ner alltså? Han är ju död <laughs> Jaha, Phil Campbell, fan nu, nu kopplar jag ja, fel Phil jag Campbell vi. är inte det, det var, var så vitt jag bara vad du Jag kopplar fel, jag trodde Phil The Animal liksom uh, Att vi pratade om honom, men då är jag med, Gitaristen där, yes yes Gitarristen i ja Yes Jag <laughs> är rätt säker på att han lever och, och live and well och tourar med sina Jag tar den på hakan, jag tar den på hakan ja. Jag vet att Lemmy är död, det är så mycket jag vet om det bandet Ja, hela originalgruppen är ju död så det, det är det som är lite grejen. Ja, vi kan väl lämna namedroppingen och har, har vi något mer att tillägga kring <laughs> till det här superbandet? Eh, nej, är inte än så länge. Men eh, vi håller ögonen öppna som, som man brukar säga. Mm. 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 Definitivt, definitivt. Från eh, fyra under till eh, ett under. Wonder Woman! Ja, fan klaga inte mina jävla segways. Någon måste ju försöka i alla fall för guds skull. Oh. Lite humor, lite lättsamhet i den här podden, det är vad som behövs <laughs> Ja <laughs> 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 det, det där var det mest pappa är besviken på mig, ja, just det Som jag har hört någonsin tror jag <laughs> Alltså vi får ju jobba lite på... Eh, ja, lever, levereringen kanske, v, vad fan vet jag? <laughs> Poängen är att de ska vara taskiga, det är det som är Ja, ja, kom till sak nu <laughs> är du stressad? Wonder Woman! Som sagt, Wonder Woman 1984 släpps på eh, streaming på HBO Max day and date med eh, bioreleasen, åtminstone i Amerika än så länge. 25, no 25 december kommer den att eh, kastas ut på, eh, på streaming. Lite eh, intressant sådär, alltså det har ju varit givetvis väldigt mycket snack om eh, streaming. Vi har ju fått mycket nu i och med den pandemin som vi genomgår nu. Men det här får man väl säga är den första riktiga storfilmen som folk faktiskt ser emot eh, som får en premiär på streaming. Eh, vi hade ju Disneys eh, Mulan eh, för inte allt för länge sedan, men visserligen var det en film som hade pungit ut extremt mycket pengar för att göra, men det kändes inte som att det var väldigt mycket snack om det. Det var inte så att någon satt och Såg emot den så att säga. Men den här filmen har ju dels för att det är givetvis serietidningsfilm, de blir ju alltid stora. Men sen är det ju Wonder Woman som är mer eller mindre den enda DC-filmen som faktiskt fick ett eh, genuint bra mottagande. Så att eh, lite intressant. Men de var väl, eh, jag ska inte säga tvingade till det. Men... Osäkerheten som vi har nu inom, i och med pandemin gör att man vet inte riktigt när man kan släppa den framåt. Plus att Warner Brothers som då släpper alla DC-filmerna släppte ju även Tenet som blev, man ska väl inte kalla den eh, flopp riktigt, den ändå in ganska mycket pengar. Men inte i närheten av vad, vad man hade hoppats att den skulle göra. Så att eh, att sitta och vänta på den här filmen och släppa den på bio kanske kändes som ett uh, taskigt utbyte och istället kasta ut den på uh, streaming och hoppas att fler signar upp för HBO Max att använda den som ett litet dragkloster. Uh, är nog tanken där helt enkelt. Men ja, lite intressant grepp. Jag vet inte, ser ni fram emot filmen? Kent, du, du som inte ser serietidningsfantast överhuvudtaget, men du tyckte ju faktiskt att Wonder Woman var en av de bättre origin stories som jag inte missminner mig helt i alla fall. Ja, jag kommer inte på en bättre DC-film i Snyder Universe i alla fall på rak arm. Jag tyckte det var riktigt bra faktiskt. Så jag ser fram emot den. Du kommer att skaffa en VPN så att du kan skaffa en amerikansk <laughs> HBO Max eh, subscription och kolla på filmen Day and Date med release alltså. Ah, det skulle aldrig hända för en superhjältefilm när det, när det gäller mig. Men <laughs> du kommer ju definitivt se den vacker dag när den Släpps här på nå någorlunda... När den släpps sätt. på våran drive. Exakt. exakt. <laughs> <laughs> Rent hypotetiskt. Ja exakt. Uh, Nej nah, nah, men uh, fan, det sätts framåt ett bra tag. Det var ju, det känns ofta sjukt länge sedan uh, första Wonder Woman kom. Alltså fått mycket ja, det var, det skräp emellan. 16 Var det det? ett bra tag sedan. Ja, ingen, ingen, ingen aning om när men... Jag tror den kan vara cool. Lite skeptisk till att det ska vara så här tidsres, grejen vad jag har förstått men... Ja, who knows? Kalle? Jag har, inte sett, jag har inte sett originalet och jag tror inte jag är så sugen på att se den här. Återigen, filmer är så översatt i systemet hos mig nu. Och i och med pandemin så känner jag att bara... jag tror inte jag behöver ha det här just nu utan jag behöver ha något annat. Det, och <laughs> Det andra som jag letar efter har inte kommit till mig än så länge. Och det, just nu med tanke på att biografer och sånt skiter är stängt och det enda Netflix eh, pumpar ut det är så här dokumentärer som är värda att se på eh, och eh, en Buster Rhymes-film här och var. Så kan jag tyvärr inte säga att eh, det är någonting jag ser fram emot att Wonder Woman släpps på HBO eh, faktiskt. Jag, jag är ju oerhört trött på superhjältefilmer men samtidigt så är det ju typ min drog har jag insett. Alltså så kommer jo. det en ny så måste jag se den. Jag måste få min fix. Jag måste ha in den i systemet. Så att jag, jag, jag fann jag fan kastar mig headlong in i MCU vid den här veckan. Jag har kollat på första säsongen av Cloak and Dagger på Amazon Prime. Mm -hmm. av, jag vet inte riktigt varför. Jag tyckte det var en helt gay serie och sådär. Men det är också en sådär. Så jag, jag kan inte gå för länge utan att få min jävla fix jag insett alltså mm. Jag kan sträcka mig så här långt till att säga att Wonder Woman eh, 1984 ser ut att ha väldigt bra set design och eh, En overall såhär väldigt bra eh, Jag men alltså karaktärsdesign och lite sånt skit alltså Det ser väldigt eh, färgglatt och eh, trevligt att kolla ut på eh, Väldigt 80-taligt, väldigt mycket neon eh, Ja det är inte den där Snyder-gråskalan Nej exakt, så det, det ser ju rätt trevligt ut men jag, jag tror jag skippar den här filmen i och med att jag skit i första och jag är inte så sugen på superhjältefilmer om jag ska vara fullt ärlig. <laughs> på tal om Snyder, han släppte ju dessutom en svartvit trailer till Justice League i 4.3-format. <laughs> 4.3 alltså? <laughs> yes. Alltså när man inte trodde att det kunde bli mer grått liksom. <laughs> <laughs> så blev det bokstavligen grått. Det var det ett joke att det var 4-3 eller var det någonting annat? Ingen aning, ingen aning. Jag såg bara att han hade gjort något Twitter-inlägg med en länk till den så jag kollade på den. Och, ah, det, var väl, det är väl typ samma trailer som man har släppt tidigare, bara svartvitt och 4-3-format. Ja. Fråga mig inte varför. 4-3-format för en som inte vet, det är ju tjock-tv-formatet. Alltså <laughs> ja, precis. Inte in widescreen så att säga. När det var en liten fyrkant som stod i vardagsrummet. Schneider hade lite tillbakablickar till när han gjorde musikvideos och sånt skit. Han ville tillbaka till en svunnen tid kanske. <laughs> ja, men det, det som är intressant med det där är ju att för de, de biograferna skulle ju bojkotta filmbolagen typ såhär Trolls 2 när den skulle släppas på digitalt istället för att gå upp på bio. Är det här ett kryphål för att komma, Eller har biograferna gett upp nu och insett att vi kommer bli Netflix? Vi måste bli Netflix om vi ska överleva. Alltså. Det, det tycker jag är intressant. Alltså de ville ju inte att eh, filmerna skulle börja släppas digitalt för det, skulle ing det fanns ingen mening med att gå på bio. Och så om folk blir vana det då kommer ju färre gå till bio, de kommer inte tjäna lika mycket pengar och så vidare. Problemet här, det, det är ju ett lite, vad ska man säga det, tveeggat problem. Jag, jag har full förståelse för biograferna alltså att det är en jävligt kämpig situation för dem när de inte får de här storfilmerna som ska locka publiken. Samtidigt som filmbolagen säger liksom, ja det pågår en jävla pandemi. Ska vi verkligen uppmuntra folk att sätta sig i ett litet rum tillsammans för att kolla på en film? I liksom mm. två timmar för att och riskera att bli smittade. Speciellt när vi då har en sån här sjukdom där folk reagerar extremt olika. Jag menar vissa dör och andra vet knappt ens om att de är sjuka ungefär. Mm. Vad va är en vettig risk och alla sådana saker. Jag menar, alltså, alltså, för mig, för, från min sida. Från mitt synsätt så ser det här som en säkerhetsgrej från Warner Brothers helt enkelt. Alltså det, det är liksom dels de vill uppmana folk att subscriba till HBO Max och dels att de vill inte uppmana folk att vad heter det samlas på små ställen helt enkelt. Men givetvis det leder ju till taskiga konsekvenser för biograferna utan tvekan. Ja, på lång, på lång sikt är det ju förödande om ja. filmer skulle mm. börja släppas. Glädjande mm. nog så kan vi säga att biotrean får ju åtminstone lite stöd. Mm. <laughs> 600 papp läste jag. Mycket viktigt. Yes, yes, yes. yes. Biotrean, den lokala biografen i Piteå. Jag och Kent är definitivt uppvuxna där. Jag antar att Kalle har väl inte så mycket att säga till om det, det stället. Men fantastisk biograf. Nä, det är ju en underbar biograf. Det är väldigt så här, hemtrevligt. Uh, har haft många underbara ögonblick där. Alltså Dread 3D bland annat. Uh, Hail Hydra, eh, att när det viskas liksom av politiker har eh, oh, sätts fan. där eh, Många bra gapskratt har hafts där eh, Så, <laughs> har det så är har inte någonting emot B3. Ja. Alltså skulle B3 läggas ner så skulle det vara alltså Det skulle vara ett hål i hjärtat där känner man En stor del av både ungdomen och barndomen som skulle gå förlorad Det är lite, lite fränt när det finns kvar sådana grejer fortfarande Som drivs av eh, privatpersoner men eh, Skönt att de fick lite extra stöd där då? Absolut, absolut Jag är så jävla nyfiken på vad de drar in på ett år Alltså jag är så jävla nyfiken på det Alltså det, det känns... Ja, alltså det, det känns ju... Men de har väl varit lite kämpigt för dem ett tag Men det känns ju ja. som att fan det, Alltså en bio i Peter det kan inte vara så jäkla lätt alltså <laughs> Ja men jag tänker det finns ju bara en Det borde ju vara drömläge egentligen alltså. Jo, jo, men när alla bor så jävla långt ifrån varandra så är det ju på något sätt väldigt lägligt att ha... Ja fan, ladda hem Netflix eller HBO och så vidare. Det, det är ju drömmen för de eh, enslingarna uppe i Norrland att sitta och kolla på streamingtjänster istället för biografer skulle jag tippa på. Ja, alltså... Ja, för min... Alltså känns ju ändå... Även om... Eller jag, jag gillar att gå på bio, men jag hatar ju folket som är där samtidigt ja, är Exakt, och alla tycker ju likadant i mångt och mycket skulle jag tippa på i alla fall Men man ska ju nämna här nu, är ändå inne på bio 3 hyller de lite. De var ju... Världsledande, de, de var ju på någon sån här uh, biografägare, De var ju på någon mässa när Avatar, första Avatar skulle släppa Första Avatar, var inte de 20, <laughs> det Enda Avatar? Ja, det är 20 år tills två kommer då <laughs> uh, men uh, då investerade, valde de att investera i 3D-projektor För att de tänkte att ah, okej, okay, det här är framtiden Och BAM, helvetet vad rätt han fick Ja, <laughs> <laughs> ah, hur fasiken alltså Världsledande på den fronten <laughs> Jag tror nog det var lite större företag som var världsledande med men... Jag, jag kan låta dig hålla på den. Jag kan låta hålla på den taktpinnen. Men jag tror han var i nån sån här smutsig gränd nånstans. Någon här... <laughs> <laughs> Försäljare som öppnade rocken och visade 3D-projektor. This is new shit. Och han bara den, den, 'Den ska jag ha!' Och bara okej. Okay. <laughs> Ja, och när man gör den typen av affärer så blir det ofta succé och det blev det även i det här fallet. <laughs> Definitivt! Fy fasiken alltså. Alla 3D-re-releaser som vi har fått. Uh, det hade varit kul om Bio3 skulle ska skaffa en ny streamingplattform, Bio3 Max <laughs> eller... <laughs> alltså, ja, pr problem, alltså, det är det de skulle ha gjort, de skulle ha varit smarta och döpt om den till Bio3D. Uh. <laughs> <laughs> alltså. Bio 3 d Fy fan alltså, så jävla långsökt. Ja, det hade varit banbrytande. Inte bara filmer som slägger in i titel, utan hel jävla biograf. <laughs> och så är det helt jävla... Absolut Fem år senare. Ja, precis. Ja äh, men då skulle... De skulle ha varit extra framåt tänkande och så skulle man byggt en till salong och så har de kallat det Bio 4 d Gene Simmons Framför Kiss. Snål Mästare ut. Spelar i ett så kallat eh, amerikanskt rockband. Jag har fått kommande komna Det handlar alltså om Gene Simmons från i Kiss. Ett så kallat eh, amerikanskt eh, rockband. Eh, Jag menar, måste alla de här stönandena och eh, kont, konstpauserna vara med i introt eller? Ja, jag, vill, jag Jag vill se Simons det. rättvisa. Det, det går inte att bara <laughs> Ja, det är en man som tycker om sina stönande och Alltså konstpauser, det har jag hört i alla fall. Mm. Tro det eller ej, men Kiss har ju lanserat en ny produkt. Nej, herregud. Okej, vänta nu. Jag måste skriva ner någonting i mitt testamente för det ändrade planen här nu. Det finns två saker man kan lita på. Vi kommer alla dö en dag och Kiss släpper en ny produkt varje dag. Vi kommer alla dö och vi kommer mm. begravas i en Kiss-kista. Ja. <laughs> Jag gillar hur den här jävla artikeln som hittades För övrigt alltså kommer fram till att ja, men Dimebag Darrell gitarrist i Pantera, ära, äh, R.I.P. är ju begravd i en sån här jävla Kiss-kista av någon anledning. Det är sant? Ja, tydligen. Fan vad han steg i mina ögon nu. Fan vad han sjönk i mina ögon nu. Så jävla mäktigt. Åh <laughs> oh, fy fan vad mäktigt. Alltså han var ju creddig redan innan men nu är han ju... Stratosfären efter det här nyheten. Ja, jag, jag kan tycka att det är mer credit att Eddie Van Halen kommer till begravningen och bara Här har du min liksom, gitarr som jag hade på front, alltså på covern på andra albumet liksom. det, det är nog lite mer credit än att bli begravd i en Kisskista kan jag tycka. Nej men det där, det, det där är bara att smeka sitt eget äh, lekamen och dela ut det från det, det här är Okej. ju annat. Du smeker in Simons dekal där det var då? Alltså som Gene Simons vi blir ju guld och det är ju Café som har lagt ut den här artikeln och då skriver de bland annat att Gene Simons är en bedrövlig människa. Jag tycker det var skönt, skönt ställningstagande. Eller, eller rättare sagt, Gene Simons är på många sätt en bedrövlig person är det meningen. Ja, jag menar jag kan ju inte argumentera emot det egentligen. Det... Jag tror, har, jag tror de kan ha lite rätt i det. Kanske är Kiss det enda rockbandet som är stolta över att ha en produktportfölj. Alltså, för många är det bara ett, så här, ett ont för att skivor inte säljer lika mycket. Att man måste dra in pengar på andra sätt. Men Kiss mm. slår sig för bröstet över sina produkter som man lanserar. Och nu har de ju släppt en rom. Detroit Rock Rum. Och enligt kafé då, så då släppte ju en black diamond rum tidigare och då ska Systembolagets sajt ha kraschat när den släpptes Jesus Christ! Det, <laughs> det Herregud, är jag var 70 åring och de är desperata alltså <laughs> ja, men jag, jag har sett på sociala medier och folk har lagt upp Ja, ah, skönt att man fick en det var, det var ju såhär Folk som har köpt fem, sex stycken för att det är samlarvärde och så vidare Vad? Samlarvärde? Ja, men man är själv sugen. Alltså. Det kostar i under slänga 450 spänn. Jag menar det kan ja, man ju... Alltså jag fick du att köpa en Plantation istället som har lite kvalitet på. Eller vad fan? <laughs> jag måste göra lite reklam så jag läser beskrivningen här. Kiss Detroit Rock Rum tillverkas i Dominikanska republiken. På melass från sockerrör och lagras i mellan 8 till 15 år på bland annat bourbonfat. Ja, och så en lång beskrivning. Men jag tycker att Dominikanska republiken det känns jävligt kiss också. Det känns stökiga förhållanden. <laughs> <laughs> ja, men jag har inte läst någonting om att sajten kraschar när den här släpptes. Men jag gick och kikade. Den går att beställa utan problem. Så jag kanske lägga en beställning. Alltså det där känns som att det är någonting Gene Simmons har sagt på Twitter. Och har då tagit det rakt av eh, i artikeln. Uh, yeah, för alltså, det där har jag, jag har jävligt svårt att tro. Att till exempel folk har aktivt köpt The Vault bortsett från typ fem personer. Alltså det, det Den där människan har ingen cred överhuvudtaget som affärsman. Vill jag ha kvar i mitt huvud. Men alltså tydligen så går det ju runt för en Men jag har jävligt svårt att tro på det. Alltså nästa gång vi kör en in-person recording så måste vi köra ett smaktest med såna här bandalkohol. Ja ja ja. ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Men alltså det är jävligt ansvarsfullt också att släppa en ny spritsort som ska få, få folk att flocka till Systembolaget under en pandemi. Eller så här. Ja. Ä, domestic violence raser. så <laughs> <laughs> Ja, Okej, okay, så du menar att de försöker få upp den klyftan igen då genom att lägga ut rom på marknaden eller så att det blir mer domestic violence jag tror Jag tror inte att den drar ner statistiken när gubbrockarna gubb börjar supa hemma i stugorna <laughs> <laughs> Och så har man köpt fem flaskor och då sitter man där med fem romflaskor en kväll och... Ja, och man bara... Tänker du inte, inte ansvarsfullt någon gång eller håll käften kärkjävel! Och så bara... <laughs> Back of the hand! Ja, precis. Smaka på gin. Oh. <laughs> Taste kiss! Åh, oh. Oh, fy fan. Ja, men jag gillar det här. Det är enda som inte gillar det här det är ens plånbok. Alltså man vill köpa alla de här grejerna. Är... Antingen är det att köpa allt som släpps eller spara till likkistan. Det är det man... man... Jag tänker... Bra lite, bra lite. Är det han som har, alla, han som har mest kissprylar i sin kisskista när en dör vinner eller? Ja <laughs> men så är det ju det, det där är ju sticker bak på bilen känner jag Likt Bramserud i.. Är det Sällskapsresan? Det är så som har flest kissprylar när han dör vinner, så är det <laughs> ja, jag, jag vet vad vi gör nästa gång vi kör inhouse recording Vi försöker få till oss de här jävla moneybag-soda eller vad fan det var och så gör vi en massa grogg på rocksprit liksom, det blir skitbra. <laughs> ja fixar en Moneybag Sodas då jävlar? Ja jag är lite nyfiken måste jag ändå säga faktiskt. Ja men från en spritsort där då. Som kanske behövs i tillvaron. Just till den här nyheten i alla fall. Dexter. Serien om eh, seriemördare som är eh, kriminalassistent eh, och som sk skit vidare liksom. Crime scene artist eller vad fan det är. An analys i alla fall. Eh, får ju då en eh, reboot-säsong här nu. Eh, säsongen som avslutades med piss och skit och eh, ingen blev nöjd helt enkelt. <laughs> <laughs> eh, ja, jag vet inte riktigt vad man ska säga. Eh, sju år sedan är det tydligen. Jag trodde det var längre. Och Det kanske säger en hel del om den sista säsongen. Men, men är det en reboot? Vad innebär en reboot-säsong? Ska man retcomma? De det, ska ju dra igång den igen helt enkelt. I min mening då. Jag kanske säger fel ord men... Revampinget. Så att det blir på något sätt en... Du, följ, du följer samma karaktär igen efter förra säsongen. Så det blir ju en fortsatt del av säsong, Alltså själva serien i sig. Det kommer att visa sig att senaste säsongen var bara en dröm. Ja, det, det är det man är lite rädd för. Det är det man är lite rädd för alltså. Men det, det, är, det, är inte, det är inte Star Wars soft reboot att det är en kvinnlig Dexter som ska ta över eller nåt nej, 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 Utan det är mer bara, nu kommer vi få följa honom som en jävla Lumberjack eller vad fan det var när han avslutade sån, ja. säsong 9. Eh, och så kommer ja. han få såhär violent lusts igen och så kommer han börja ha jävla sina fellow Lumberjacks liksom. Och de kommer tydligen vara någon så jävla... Knallklangare eller något sånt skit. Jag bygger upp det i huvudet nu bara så att han får någon form av Rättfärdigad <går> Alltså Del av att kunna utföra de här morden igen men... Alltså det låter ja. ändå rätt bra när det säger sådär måste jag säga <går> Jo jo men grejen är att det här kommer ju floppa Jag är ledsen alltså men det här kommer floppa Jag kan inte se något annat än att det floppar alltså Ja alltså... Ja Det är inte den bästa serien som har gjort, men jag såg den i alla fall från början till slut. Grejen med den här serien, jag vet inte om du hade samma tanke som alla andra Kent, men Det här var ju en av mina favoritserier när den väl begav sig. För det var ändå lite mer, alltså dualiteten och vad är gott och vad är ont och vem gör rätt och vem gör fel och så vidare. Och sen så är det ändå lite, ja vissa karaktärer är ju lite mer lättsamma än alla andra. Och så vidare. Surprise motherfucker. Ja precis. Eh, underbara memes har kommit ifrån det också. Dokes bland annat där. Eh, mm. oh, som okay, fries okay, okay. motherfucker och så vidare. Liksom, det, den hade allt och sen så skiter de på den i sista säsongen. Och det ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Det, det är som att man har blivit på något sätt påmind om att uh, det värsta delen i sitt liv och kommit tillbaka och man bara... Ja, okej. Okay. <laughs> Inte kan jag göra någonting åt det annat än att bara kolla åt andra hållet liksom. Medan det här fortgår i bakgrunden. Jag undrar bara hur många det är som är intresserade av att se den säsongen av Dexter. Alltså... Det känns som att den är helt bortglömd. Serie om en seriemördare skulle jag säga. Som jobbar som någon kriminaltekniker. Paradoxalt ja. nog. Uh, ja. Men alltså som du säger, alltså, jag tycker jag var väldigt blandad kvalitet. Det var det som liksom, var... Alltså, om det var så länge sedan jag såg det så ska jag inte kunna säga vilka säsonger som var bra. Men vi säger att det var, vi säger att det var tre säsonger som var riktigt bra och resten var bara skit. Så, mm. min person, eller filler-avsnitt och, och grejer. Man hade som ingen aning vart det skulle ta vägen. Jo, men så är det ju med de flesta serierna egentligen. Har man ingen klar plan med det och sen kommer man på att ah, men vi har bara skrivit material till tre säsonger. Och det här är en money making hit nu, mina. Ja men uh, write some shit bara. Jag, jag vet inte. Istället för att göra mer research och på något sätt gå vidare med... Alltså utifrån hur karaktärerna är. Så blir det på något sätt att man bara... Ja men uh, till exempel Lost är ju en bra... <laughs> alltså är ju en bra koppling där egentligen. Men att man har en fide hit och sen så vet man inte vart man ska ta vägen med det. Alltså uh. nu... nu jag, jag är ju lite outsider här i och med att jag... Vet, ja. Aldrig har sett texter. Men mm. är inte den serien baserad på böcker? Eller en bokserie? Någonting åt det, var det Det är inte omöjligt. Jag tror det är typ första säsongen eller någonting. Mm. Okej. Okay. Jag tänkte att det kändes som att där borde de ju ha haft åtminstone någonting att arbeta från. Jag har läst en av böckerna vet du. Den skiljer sig ganska markant från serien i många avseenden. Jag minns inte så mycket av den men den slutar på ett helt Annat sätt än vad den här slutar på. Yeah. Ja. Jag vet inte, det kanske finns flera böcker efter den. Men... Grundstoryn finns väl där. Men sen valde man väl helt, gjorde helt andra val för karaktären i serien jämfört med boken. Så att säga. Mm. Mm, jag ser bara... Men Lost är ett bra exempel. Där skulle man behöva det du sa i början. Reboot-säsong. Alltså fixa sista säsongen. Jag ska inte spoila den serien om det är någon som inte har sett den och vill se den. Men det var ju bedrövligt jävla slut. Så på den <laughs> i övrigt jävligt bra serie. De Något den på 20 år. Även när fanns kom den? 10-15 år, år kanske. <laughs> men jag tyckte, jag tyckte det var sjukt bra back in the days i alla fall. Så där skulle jag vilja se en säsong som Retconer hela skiten. Hela sista säsongen i alla fall. Ja, alltså jag känner ju spontant att eh, typ andra säsongen av Twin Peaks också för den delen, men det är ju bara för att man hade velat se vad David Lynch hade gjort för att knyta ihop det och bara fortsätta spinna vidare på vem är Laura Paulmers mördare, mördare liksom, som var tanken från början. Men istället fick vi liksom eh, den amerikanska publiken som har attention span av en myra eh, som inte kan ta bara, men vi vill veta vem mördaren är nu och bara okej, okay, här har ni eh, mördaren. I men det makar ingen inget sens, nej nah, I men fuck you, jag lämnar serien istället. Ni får, fig ni, figure it out motherfuckers och sen så går han och gör något annat skit istället. <laughs> har du någon mer serie skulle vara vilja säga den sista säsongen? Alltså Seinfeld är givet för mig. <laughs> <laughs> alltså jag, jag alltså... skulle ju älska en fjärde säsong av Hannibal. Jag tyckte att det var en av de bästa kriminal slash serierna som jag har sett. Typ mm. någonsin. Jag älskar verkligen den serien. Jag hade velat haft en, en säsong till av The Wire. Alltså, eh, MacNoltin är riktigt, riktigt gammal liksom. Och bara wow. jaded as fuck hade varit jävligt underbart. Bara för att knyta ihop det här att det, det är de fyra elementerna. Men ändå på något sätt få den här lite mer jaded cop-historien också. Det hade varit jävligt nice. Ja för fan, där håller jag med. Men det, jag hade också tänkt dra upp den som exempel. Men även True Detective, det finns ju tre säsonger men jag skulle vilja säga säsong två av säsong ett så att säga. De har gjort det som någon slags antologiserie, serie Att det är ja. nya utredare och fall varje säsong. Nej jag hade nog gett Vindsvån en chans till i alla fall att försöka men hade inte det funkat då hade den gjort som du hade sagt det. Ja, Vince Vaughn, Vince Vaughn säsongen var ju ingen höjdare, den var ju bedrövlig. Tredje, tredje säsongen tyckte jag var rätt bra nu no. mm, Jag har Men hört mycket den här om den. inte av första, den är ju mest ja, Jag har svårt att tro det, det var ju liksom det bästa som hade med crime drama att göra när det väl kom ut. Så jag har jävligt svårt att tro att det kan toppas liksom. Ja, den, den säsongen kan jag säga hur många gånger som helst alltså. Mm, mm. Ja, Dexter alltså. Ja, det, är, det är kul att Michael C. Hall känns inte som att han har gjort något vettigt sen den serien. Nej, det är liksom var det six feet under och sen så det där och sen så har han ramlat bort från kartan. Blivit lite osynlig kan man väl säga. Men ja ja. Och på tal om reboot, vi får ju en, äntligen en predator reboot. <laughs> äntligen, snarare <laughs> en till. Det var ju bara två år sedan vi fick den senaste. <laughs> Lite så länge jag vänta känns det som. Ja ja, ja. ja men Det, det känns är... som att du och Mr. Avoy har pratat gott om den här i år. Jag vet inte riktigt. Har jag fel? Vad sa du? Att vi har pratat... Ni, att vi har pratat om Predator i år. Men det kanske var förra ja, Det, för det år två år den, kom år ut. den kom ut. Det står i artikeln här också som, som jag läst. Jag har inte dubbelkollat men jag antar för att, de har, att de har rätt. Och det borde stämma. Jag tror det är ett år sedan kom ut på... Hope video så att säga eller någonting. Uh, Okej. Okay. Okay. Men hur som helst, när Shane Black-rebooten den blev ju... Ja, slaktad av studion också vidare. Gick in och klippte om hela filmen och reshoots och grejer. Så jag tyckte om filmen The Predator, heter den. Mm. Tyckte jag var underhållen och så vidare. I, inte i närheten av ettan och tvåan men ändå... Eh, ja, gillar den som fan. Var väl typ den enda som gjorde Och eh, nu kommer ju kom ytterligare en reboot. Då, för att den filmen blev så en flopp och hatad och så vidare. Så nu kommer Dan Trachtenberg Och eh, jag läste ju bara att han som har gjort Ten Cloverfield Lane. Och det är det jag... Direkt fick jag upp direkt i mitt huvud Det var ju att Fan är det Cloverfield Paradox Så jag blandade ihop dem och tänkte Vad fan är det här för jävla film Bedrevliga Netflix-filmer Men tänk Cloverfield Lane är faktiskt en bra film Med John Goodman och, och så vidare mm. så. Jag har inte så. sett den Jag har ju bara sett den här i rymden Som vi kollade på senast Som jag stängde av sista halvtimmen För jag orkar inte med skiten längre <laughs> Ja, den var ju riktigt usel Jag tror den, den heter var Paradox riktigt... Ja, sunker som fan. Mm. Men även om jag hade föredragit en Shane Black-uppföljare. Det förstod man att den inte skulle komma eftersom att han var så bedrövad över hur studion hade agerat. Så. Mm. Och nu när det är Disney som äger 20th Century Fox. Så är där man ju skeptisk av den anledningen. Det kom en Disney-version av Predator. Men jag hoppas ändå att det blir någonting vettigt. Vad säger du Granström? Det gillar också Predator. Universumet så att säga. Ja men jag tycker ändå att det kan vara Låta som en intressant grej. Det, det som jag är Nästan mer förvånad över är att, vi, är att vi överhuvudtaget får den här filmen. Alltså med tanke på Som sagt The Predator som blev en Ja en flop, mer eller mindre. Eh, att vi skulle få en Ny reboot eh, Så pass fort Känns lite förvånande men jag, jag är definitivt eh, Taggad på den. Även om jag inte tyckte om eh, Som sagt The Predator men Ja, jag tror det finns alla förutsättningar att göra någonting intressant av det här. Sen så är det ju alltid det som är frågetecknet med alla sådana här franchises. Hur mycket Studio Interference kommer man att, kommer att vara och hur mycket kommer det inte att vara. Mm. Och jag tror att det, det som kanske finns fördelar och nackdelar med allting. Men jag tror att det, det som har varit grejen med de tidigare Predator-filmerna är att de är väldigt annorlunda mot varandra. Alltså första Predator är ju väldigt annorlunda film jämfört med Predator 2 som är väldigt annorlunda jämfört med Predators och... Eh, The Predator är ju, ja okej, okay, mer åt 2 eh, men ändå ganska annorlunda. Så det känns som att de kanske inte har riktigt... Den där solklara, det här ska vi göra grejen utstakad i förväg. och det kanske känns som att de har lite mer... Li, lite mer leeway att göra någonting nytt om vi ser så. Och det gör mig ändå lite extra taggad på den. Även om det kanske inte är som sagt något namn som är bakom den. Snubben som regisserade Ten Cloverfield filldane. Ni menar visst, bra film och, och så vidare. Men han har inte gjort någonting annat heller. Ja man säga Predators som du nämnde är ju typ en soft reboot av ettan. Men tonen är ju... Fast typ... Annan. Helt... Värdelös. Du, du gillar inte den? Nej, det ju. Fan jag älskar den filmen faktiskt. ja vet. Du typ, som du sa, du är typ den enda. Nej men alltså Predators, inte The Predator. ja Ja nej Predators tyckte jag, tyckte faktiskt om den. Tyckte om den. är... <laughs> jag ska inte gå så långt Att säga att jag älskar den. Men jag tyckte den var... Rolig intressant för... i alla fall. Den som man tror att Robert Rodriguez har gjort men som man inte har gjort. Nimrodantal. Nimrodantal. <laughs> Hans namn nämns ingenstans. Det var 'Produced' by Robert Rodriguez. Den ja, bara. precis. Men det som är intressant med den här nyheten, Trachtenberg, är på är att han har jobbat på den här filmen i fyra år. Och det är innan Disney tog över. Så det kanske är ju att... Antingen ger det en hopp eller så blir det bara Disney kommer in och shit show och allting och typ, nej men det här ska vara PG-13, det ska vara Marvel-universumet. Predator ska kunna komma in i marvel universumet och dra one-liners ungefär Det jag tänker mig är att det blir en sån här du vet park version av Musse Piggy Mr. Mouse liksom kommer in och gör Rick med Predator Det hade nog kunnat funka faktiskt Det kommer bli sån som Baby Yoda, Baby Predator kommer det bli Ah ja, <hållt>. ja, Spännande, allt som har med Alien och Predator att göra förutom när Ridley Scott är inblandad är jag super Ja, alltså jag känner, jag känner lite grann åt samma håll, även om slutresultaten inte alltid motsvarar mina önskningar så är det två serier som jag alltid är intresserad av att se filmerna i i alla fall. Exakt, exakt. Men från predatorer till <laughs> datorer höll jag på men det är det ju inte. Ooh. <laughs> jag, såg, jag såg den komma och jag kände bara att jag ser väggen vi är på väg att krascha in i. <laughs> Från andra predatorer, predatorer tv-spelsfolk Granström, du är ju en predator Precis! Ja, ja. <laughs> tack! Tack, tack, tack! <laughs> Livet i skäl är hårt här alltså man, man måste göra det man kan! Why don't you take a seat! <laughs> vi, vi har ju fått lite releaser av uh, ny hårdvara på tv-spelsfronten Inte bara en konsol, inte bara två konsoler Utan till och med tre konsoler skulle jag våga påstå eller ah, fyra, jämma. men jag skulle säga fyran inom parentes där. Eh, vi har ju dels haft eh, Xbox, två varianter av Xbox. Xbox Series X och Xbox Series S. Sex som... laxar <laughs> alltså ja. i liksom en laxask. Det blir som en alltså Det finns hundra varianter av samma telefon. Eller? Är det bara skillnad? Ä <laughs> ja, jag ja, vet alltså... inte Kent. Det, det enda som jag kopplat till sig som är att en konsol tar alltså diskar och den andra tar inte diskar ah. och är bara nedladdningsvarianten eh, i stort sett Ja fast nu, nu för skull så är det ju faktiskt inte riktigt så mm. <laughs> eh, Därför att eh, vi, vi har ju dels har vi, om vi säger så här, vi har ju två stycken eh, high-end-maskiner om vi säger så, Xbox Series X och Playstation 5 Eh, båda två är om man säger det senaste av det senaste, snabbaste processorerna, grymmaste grafikkorten etc. Et när det kommer till tv-spel. Datorer är ju en annan femma. Men sen har du ju faktiskt de båda varianterna, både Playstation och Xbox finns ju i en eh, all digital version om man säger så. Eh, och där har du ju Playstation 5 Digital Edition, det är ju egentligen samma konsol som eh, PlayStation, vanliga Playstation 5 men utan skivspelaren helt enkelt. Medan Xbox Series S har ju en, en svagare processor, eller inte lika snabb processor, inte lika extremt grafikkort. Så den har om man säger inte samma hårdvara som Xbox Series X. Okej, okay, det, är... det är en budgetvariant av Xbox Ja precis, det, det, det är budgetvarianten av den så att säga. Medan båda PS5-versionerna har samma hårdvara men en har en skivläsare och den andra har inte det. Fan vi älskar att de har skivläsare ändå. Så det är ju jävligt viktigt. <laughs> alltså, alltså, jag, jag, jag måste säga att jag, jag tror att jag kommer att gå på... Jag har inte, jag har inte köpt någon av dem eller är sagt förbokat för de är ju utsålda för det här året, båda varianterna. Jag tror att både Sony och Microsoft har sagt att tillgången kommer att vara begränsad in i åtminstone det första kvartalet nästa år. Men jag tror att jag kommer faktiskt att gå på en PS5 digital edition den här gången. Jag insåg att jag har köpt typ sju eller åtta spel på skiva till ps 4 och resten har varit nedladdat. Plus att jag faktiskt har en drös med spel nedladdade som jag inte har köpt. Så att backwards compatibility kommer att vara av mer intresse för mig än det varit tidigare. För tidigare har det alltid varit den som när det har kommit något nytt, då har jag släppt allt det gamla. Men nu har jag så mycket spel som jag inte har spelat. Så att nu, nu känns det som att det faktiskt finns någonting där för mig. Mm. Ja men det Är det, så att det, det är 4k Blu-ray spelare i dem eller är det Blu-ray? Har du koll på det eller? Det är 4K eh, den här gången. För, förra generationen hade ju Xbox 4K-spelare men inte PS4. Men den här gången så är det 4K i båda. Just det. Det är ju superviktigt för oss filmnördar som samlar på filmer som fortfarande ska släppas, eh, släppas eh, fysiska exemplar. Alltså det har väl alltid varit traditionellt. Typ när DVD kom till Playstation 1 eller 2 eller vad var. Fick det en jävla skjuts för att alla hade ett Playstation. Samma Blu-ray fick väl en skjuts när det var PS3 eller? Ja yes. precis, precis, precis. Ja där, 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 där hade vi faktiskt ett kort, kort krig där Microsoft försökte lansera HD-DVD. <laughs> <Ja. laughs> Med en add-on till Xbox 360 där en separat tv-spelare till den. Ja. Det gick ju inte så det är jättebra. Alltså, varför, får jag, varför får jag flashback till typ Sega Drive och sånt skit? Alltså den här jävla adaptionen de hade på Sega CD och så vidare Ja men alltså, det Sega att... CD, 32X hade de oh. ju också <laughs> Alla givet. de där det Ja det, du kopplar på typ en toalettsits på Ja exakt! Konsol. <laughs> och sen så funkar skiten i alla fall inte i alla Underbart, underbart ja, det, det, det borde betyda att då överlever fysisk media en våg till Det är väl den vågen Nästa generations är väl aldrig i helvete ha en skivspelare så det är väl sista ropet nu. Antagligen. Det beror lite på kan jag tycka egentligen för alltså Även om det, det går mer åt det hållet för jag ska vilja erkänna att jag har mer alltså, Digitala spel än vad jag har fysiska Men alltså det som jag kan störa mig på egentligen är Att det fortfarande bara är en terabyte och spelen ligger på så här 250 gig eller vad fan det är så man kan ju bara ha typ fyra i alla fall så det, det, jag ligger och stör mig lite på det fortfarande faktiskt. Ja men så är det ju. Sen, sen så... Alltså just, jag tror att... Det, om vi får nästa konsolgeneration, om det blir en vanlig konsolgeneration. Jag, ska det, jag tror att faktiskt att vi kommer att få någon variant med en... Med en diskdriven ändå. Bara för att... Mm. Som, som, som du säger. De, dels så lagringsutrymmet är ju än så länge begränsat och spelen börjar bli så förbannat stora. Det har ju varit lite kontroversiellt om vi säger så med ps 5 man redan därför att den har ju en en hårddisk på eller en SSD rättare sagt ska vi mm. specificera. En SSD på 825 gig men när allt operativsystemet är installerat och alla sådana grejer så finns det bara kvar, tror jag att det var 667 gig <laughs> så att det, det är liksom utrymmet redan från början börjar känns kännas lite plus att spelen blir jävligt stora. Men sen ska vi ja. också komma ihåg att här i Norden så har vi det extremt... Eh bra när det kommer till vårat bredband. Alltså Dels är det snabbt, mm. men vi har ju inga bandwidth caps alltså. Många andra ställen i världen, i Amerika och eh, andra delar har de ju faktiskt Bandwidth caps. Alltså Som folk kanske kommer ihåg för typ 10-15 år sedan där du hade liksom 5 gig var gratis och efter det så fick du antingen betala eller så ströps hastigheten extremt ungefär. Och eh, det, det är, visst, ska du ladda ner lite grann så är det kul. Ska du ladda ner ett spel som är 200 gigstort stort så är det inte lika jäkla kul. Nej, <laughs> äh, <laughs> det bara kommer, tillkommer en extra kostnad på 250 spänn för att du ska ladda ner ett, ett spel liksom för 600. Alltså det, ja, ja men precis. Ja. Ja, men det det, det, det finns man. ju. Ja, ja, ja men <laughs> jag, jag tror inte, även om framtiden går mot mer och mer digitalt, tror jag inte att du behöver oroa dig för att vi ska för att vi ska förlora vad heter skivspelarna riktigt än. Det som jag är mest taggad på när det kommer till de nya konsolerna, eller PS5 och i synnerhet. Är ju faktiskt att få pröva den nya handkontrollen. Den har ju folk varit eh, nästan till extatiska om. Alltså mm. det just när den har det här Haptic feedback till vad heter eh, triggersen och allting sånt där. Och det, det är folk verkar ju säga... För, Går man rent eh, specifikationer på papper om man säger så, så är ju Xbox Series X den eh, kraftfullaste konsolen, även om ps 5 man inte är långt efter. Men det som folk säger är ju att eh, handkontrollen till PS5an är ju deras killer-app i stort sett. Eh, därför att det, det ska vara alltså en, en helt ny nivå av eh, handkontroller jämfört med tidigare. De har till integrerat så att det blir på något sätt Istället för den vanliga Rumble packen så blir det väldigt mer dynamiskt också. Så att du har skjutit med en pistol i sig Call of Duty så har den en viss form av vibration medan en annan Assault Rifle har en annan och så vidare. Så det är lite dynamiskt, mer dynamiskt där. det. Så det, det ja, de, låter de, de jävligt skönt faktiskt. Ja precis. Det, det de har också, det är inte bara Rumble utan den här Haptic feedback som de har gör ju att de kan eh, sätta, vad ska man säga, motstånd i vad heter det eh, i trigger, alltså du har ju mm. de här knapparna på axeln om man säger så på vad heter handkontrollerna eh, som är triggers om man säger så. Du kan ju sätta, dels kan du sätta motstånd i dem, men du kan ju också sätta eh, Trigger points, så att när, när du liksom har kommit, det går trögt fram till en viss eh, gräns och sen går det lätt så att det blir som att du skjuter pistol på riktigt om man säger så i, oh, riktigt och riktigt. Men nice. alltså, du, du simulerar <laughs> den känslan. Eh, cool. Och det är alltså som sagt, jag är för det känns som att det, alltså det är inte bara pistoler, det är liksom racingspel, alla sådana grejer. Mm. Vad som helst kan du göra jävligt mycket med det. Jag är riktigt, riktigt taggad på det där faktiskt. Ja, jag sitter ju och grämer mig över att jag inte... För Jag har ju gått in i en liten form av tankebubbla där. Att Jag ska vänta innan det här har lagt sig lite, dills det. Och sen att det kommer ut en säkerligen en ny version av PS5 också och så vidare. Och i och med att du säger att de har lite haft, haft lite problem med utrymmet och liknande Så är det ju säkerligen ännu bättre att vänta då så att de har, potentiellt kan fixa till det. För att ha en konsol som bara har 500 gig eller vad fan det var. Det kommer inte, gå, kommer inte gå långt, med spelmässigt och så vidare. Men, det, men det på tal om att vänta, du har väl inget val där? De har jag väl. Nej nu ja, just nu är det ju liksom skitbra att det är slutsålt för då kan man ju bara... Ja men jag kan fortfarande inte få tag på en så skit samma eh, så Jag tror att jag... Avoy hade bokat en men inte fått den så... Nej <laughs> <laughs> Hade någon er, Du hade inte bokat Granström, hade du bokat en? Eh, jag hade inte förbokat en, jag hade... Jag försökte förboka för... Eh, två? Två veckor sedan, Jag tror att det var två veckor sedan när de, de släppte en på Elgiganten jag för mig att det var... De släppte en extra sån där leverans som de skulle få men... Jag, jag, jag hann få ner den i, vad heter det, min kundkorg eller vad man ska kalla det. Men innan jag hade fyllt i vad heter det, namn och allting så var det slutsålt. Tyvärr. Gött. alltså. Ja, ja. precis. precis. Det, det känns inte som att det är någon, någon större förlust på så sätt. Även om jag är jävligt taggad på det och är riktigt sugen så känns det också som att... För ovanlighets skull så har jag så jäkla mycket att spela och annat som jag håller på med Så att det känns inte som att jag behöver den nu med en gång alltså, mm. Tidigare har jag ändå varit den som har förbokat konsoler och vill ha det absolut senaste Varje gång men nu känns det inte riktigt lika angeläget Nej men jag är åt samma håll nu faktiskt Det, det känns som man aktivt kan vänta och så kan man potentiellt få en bättre produkt också så det det, ja, jag har gott samvete över att jag är i magen den här gången i alla fall Jag lär väl inte vänta så länge tills de släpper en uppdaterad version av konsolen men Det lär väl kanske inte bli i år jag köper en utan det lär väl bli någon gång under våren skulle jag tro Okej okay, när supplyen börjar komma <laughs> tillbaka. Ja, jag, jag hoppas ju att de släpper någon Pro-version i slutet av nästa år men vi får se lite hur länge jag orkar hålla. Eh, jag fick ju nitlotten senast med PS, eh, PS4an. Eh, Pro-versionen kom ju ut typ en månad efter att jag hade köpt min konsol så jag sköt ju mig själv lite i foten och sår illa ett bra tag efter det. Alltså jag, jag, vad heter, jag måste ju säga jag kör ju fortfarande på med min vanliga ps 4 launch konsol mm. så att säga Jag tycker den funkar alldeles utmärkt Ja det gör min menar, också, att, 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 men, ja. men att man går miste om de här 60 fps, Det, det, det gör jävligt mycket på vissa spel känner jag det, Man blir lite störd faktiskt Ja ja absolut, absolut Men jag känner igen med Granströms dilemma där Att man fortfarande håller på att spela grejer och inte har tid att gå vidare Super Mario Brothers 3 är ju ett spel som jag fastnar i. Kent Wikström fast i det förflutna. <laughs> Nintendo 8 bitar Bästa spelet som någonsin gjort kanske. ExciteBike. Efter, ja, ExciteBike. <laughs> Nej för fasiken. Gold Medal Challenge 92. Herrejäklar vad jag spela det spelet. Åh <laughs> fan. Ja, det vet jag inte vad det är faktiskt. Men... Det, det är ett uh, Fridrottsspel Det är typ olympiska spelen fast uh, inte officiellt om man säger så. Fy fan vad var, det enda, var det enda spelet som jag, lyckades, som jag någonsin lyckades få min farsa att spela med? Det, så jag har väldigt goda minnen av det spelet. <laughs> <Nice>. <laughs> jag hade ju Track and Field, det, det var ju sådana där knoggnuggarspel. <laughs> hud... Ja men det var det, var det här också, det var, det var typ exakt samma grej. Hudflador flög i luften när man spelade och så vidare. Ja, oh, fy fan. Men eh, ja, Super Mario Brothers 3 har ju sålts på auktion nyligen. Ett sealed, alltså inplastad En ny version. För inte mindre än 156 000 dollar. Puh. Fan sjukt att man lyckas hålla... Hur gammalt är det där jävla spelet nu? 89, 90, där någonstans eller? Ja, där någonstans. 30 år ja, gammalt spel liksom. Och, och lyckas hålla det i förpackning i mint också. det det, det är tur att det finns lite nördar där ute som håller, kan hålla fingrarna i styr. Liksom, eller Nej, köper ett extra Jo Just sådana här grejer, alltså det borde finnas 10 000 sealed X alltså, Det var ju världens vanligaste spel. Alla hade, det såldes ju hur mycket som helst. Alltså, det måste finnas massor med företag som inte har sålt ut sitt inventory. Sen. Alltså, jag gissar mm. att det är någon sån grej det här. Snarare att den unge köpte ett spel. För tusen spänn och behöll in the box för att man inte ville leka med det som, som här 40-year-old virgin där när han samlar på... Eh, <laughs> vad fan är det? Actionfigurer. Ja, actionfigurer av <laughs> att... Alltså det... Nej, kör. Nej, men jag tänker bara att det är så jävla förvånat. Det sånt vanligt spel. Alltså okej okay, om det hade varit något här spel som var svårt att få tag i eller någonting. Men alla hade ju... Och Super Mario Brothers 3. så alltså, känns ju inte som att det borde vara... Hett eftertraktat och så vidare. Men det kanske är skicket då på, på den här jävla kopien som gör att den är värd de pengarna. Även. Ja, men alltså, Som du säger, alltså det, det, absolut hade det varit ett ovanligt spel som är svårt att få tag på eller som ingen köpte. Då kan man ju liksom förstå det bara för att det var så jäkla ovanligt. Men det här spelet, alltså räknar man alla versioner inklusive bundles, alltså där det, spelet följde med konsolen. Så sålde Super Mario Brothers 3 17 miljoner X Jases. Det känns som att nå, någonstans måste det vad heter det <laughs> nå, någonstans måste Någonstans finnas fler än bara det här liksom inplastade exet. Jag, jag ser också att åtminstone 2011 så var det det, det spel som, in, man säger, som var non-bundled. Som inte följde med konsoler. Som hade dragit in mest pengar någonsin. Över 1,7 miljarder dollar Jävlar så att, alltså Mina alltså, alltså, motorer skrattar hela vägen till banken för fan Den mannen han har då, han, är så, han är förmodligen så jäkla rik så att gå in på en bank Den är nedanför han har ja, typ som Ja precis, startar bank liksom bank, Nintendo Bank of America <laughs> ja, men fan, oj, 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 här, Jag har ju missat den viktigaste delen Här står det varför det var så dyrt Uh, not only was this a sealed copy of the game, it was also one of the few in the world that had the word 'bros' displayed on the cover, partially overlapping Marios right glove. Så det är det som är, det är en variant av omslaget. Nu ser jag att bros är tryckt över hans handflata. Nice, okej, okay, okej. Okay. Så so då är det extremt ovanligt med andra ord. Ja, uh, nu, nu börjar jag förstå för det har varit uh, liksom Det liksom. Men, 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 men! men. Nu, nu är det ju ännu mer intressant här därför att Det som egentligen är värt någonting här det är ju inte spelet i sig, det är ju omslaget Jo oh. mm. Och det är ju därför det är värt de pengarna med tanke på att det är sealed också så Fortfarande i ja. plastförpackningen då Så det är inte så jävla konstigt kanske Alltså very nice! På bilden ser det ju inte ut att vara i toppskick kartongen heller men Vad fan, det är, <laughs> det är bara en mille Ja, ja, det <laughs> Men det var intressant där, det stod också att Super Mario Brothers, alltså det första, och det följde med NES-konsolen för typ 90% av de som köpte den. Så, eh, ett, eh, <laughs> det såldes för 114 000 dollar i juli i år. Så jag, jag vet inte fan, alltså det, det är det vanligaste spelet i hela världen, men det, det måste ju vara någon variant av omslaget eller någonting annat som gör att det är värt de pengarna också I sig det känns som det kan ju inte vara någonting annat alltså. Det, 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 det måste ju vara någon sån där uh, Bizarre uh, missprint eller någonting sånt. Ja, men ändå hur fan kan det bli värt de siffrorna? Så det är bara hemma och gräva i garderoben och se om man har det jävla kartongen med... <laughs> ja, precis, med precis. Jag såg även ganska, den här artikeln tar jag upp även att rapparen Logic köpte ett First Edition charizard kort Alltså ett Pokémon-kort för 220 000 dollar. Gadam! <laughs> Fy fan, det är en Hardcore Collector alltså. Mm -hmm. Alltså då, då, då tycker man om Pokémon alltså. <laughs> <laughs> det minns man ju såhär sportkort. Alltså så här Wayne Gretzky som var mil Alltså Alltså världsbästa hockeyspelare, hade mycket, alla pengar i världen. Köpte upp såhär här kort av baseballspelare tror jag att det var. Typ såhär, Gordie Howe Vilket gjorde att de priserna sköt i höjden. Men det var ju bara för att de... Alltså miljonärerna lekte runt och trissade upp priserna på... På de här grejerna. Jag vet inte fan hur det har eskalerat med Pokémon men... <laughs> <laughs> Det är fascinerande. Ja. Alltså det, det jag kommer ihåg, det var ju just när man höll på med hockeykort den korta perioden. Det var ju när det fanns de där jäkla magasinen och typ längst bak så fanns det en sån där typ värdelista. Där det stod hur mycket korten Beckett. kostade. Däcket, jajamän. Jesus Christ alltså. Herregud. <laughs> man, man fick ju betala, man kan ju prenumerera på den igen. Det Var ju förmodligen svindyr, importerad från USA. Uh, ja, oh, igen. Alltså Det fasiken. Vilken underbar måste... tiden och hockeykortsskiftningen. Ah. <laughs> alltså jag, jag kan inte tänka mig annat än att min morsa ångrar sig djupt. Alla pengarna som jag spenderade där. Därför att jag hade inget som helst intresse av hockey. Varken spelat eller kollat på det. Och morsan tyckte att det var så tråkigt när alla andra pojkar höll på med hockeykort, men inte jag. Så en <laughs> dag så kom hon hem och så hade hon köpt några sådana där paket. Och det givetvis, då var jag... Inne i svängen också! Och då är det jävla vad pengar man spenderar på den där skiten alltså, fy fan <laughs> Fatta att bli pressured in i en hobby liksom för fan Ja men precis, alltså det, det är liksom Alltså, alla andra småpojkarna tar heroin, varför kan inte Joakim ja, också ta heroin? Ja <laughs> <laughs> alltså, jag ska se till att han får vara med in i gruppen så när, hon kom, när jag kommer hem från jobbet så ska jag köpa en lite heroin och ge det ja, till Det är honom. bra att din eh, snälla mamma ändå såg till så att du var populär grönström. det, det uppskattas ju <laughs> Varför får inte Joakim ja. vara med och leka i crackhouset som alla andra? <laughs> <laughs> alltså, Jok ska inte du också skjuta upp idag? Billie, nu tar du in dem Ronny liksom kommer där. Ja, men på, på tal om saker som man är beroende av, kan liknas vid knark. Buster Rhymes får man inte nog av. Definitivt inte. Alltså, den mannen är en gud. Han blev ju odödlig när han karatesparkade Michael Myers i Halloween Resurrection. Någonting som ingen annan har lyckats återskapa efteråt. Ja, trots att han har sålt mindre skivor än Dr. Alban. Det är fan Fjäder i hatten alltså. <laughs> är du seriös nu eller? Ja, seriöst. Vi ja. <laughs> kollar upp det sist. Jag tror att om jag minns rätt så i runda slängar hade väl Buster Rhymes sålt för 69 tror... miljoner och eh, Dr. Alban var väl 12 mil tror jag. Kom fram till. Okay. Nej, nah, var, var det inte att... Jag, jag tror att det var inte Buster Rhymes typ 9 miljoner Och jag tror att Alban var typ 16 här för mig Ja, ah, det var sju, sjukt det i alla fall Men det spelar ingen roll om det är en skiva eller 10 miljoner Det är sjukt att Dr. Alban Pissar på Buster Rhymes när det kommer till skivförsäljning Jag menar, 10 små moppepojkar är ju liksom en gudomlig klassiker Som ska höjas till sjöarna tycker jag, så det, jag håller med om det Ja, det är en jävla gold record måste det vara <laughs> <laughs> ja, Man har gjort en intervju här med GQ Magazine och listat eh, topp 10 saker som man inte klarar sig utan. Mm -hmm. Halloween Resurrection på plats. Nej, <laughs> <laughs> Ja, you wish liksom. Jag tänkte att vi skulle lista dem här lite snabbt. Får ni för era reflektioner kort efter varje punkt. Om det är rimligt eller inte. Tjende plats, eh, Dreads-kräm. <laughs> han, han har ju klippt av sig dreadsen tyvärr. Jo jag vet, jag tänkte jag skulle dra en koppling till resurrection men... Ah, ja. Ah, ja, ja, ja. Sorry. Det är lugnt. Rogain så han kan få tillbaka Dreads dreadsen Ja det är ju fler här som skulle behöva... Ja. Definitivt. Eh, men plats är 10. tick Tacs ah, Okej. Okay. Han snackar om... Och tic-tags det är ju... Mintbastiller. Ja, precis. För att få bättre andedräkt. För han säger att det värsta han vet är när folk kommer nära på klubben och ska skrika ens hans öra för att musiken är för hög. Och deras breath smells like ass and shit. <laughs> <laughs> ass and feet. <heat. laughs> så så hans rekommendation är att folk ska käka tic-tags innan de skriker åt dem på klubben. Okej, okay. kan inte vi se till så att Buster Rhymes har en, ett paket med TicTac redo liksom? Och sen när folk kommer och ska ambusha honom så slänger den en TicTac eller två i munnen på dem bara <laughs> Ja, och det går en rak linje till plats nummer nio som är vaselin äh... <laughs> Det förvånar mig inte! <laughs> Okej <Okay. laughs> På läppar då ska jag säga Ja, så. det missförstod nästan uh... Det finns andra användningsområden så Oja, oja han sa ju det. Vi har, we, we, vi, har ju så, vi har ju använt det här since we were babies. Så, ja, och då får vi hoppas att det är den rätta varianten så att säga. Ja, det, han har lite slipper slope där med hur han uttrycker sig själv. Men ja, på läpparna ja. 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 Åttonde plats, smycken. Och då visar, berättar att han har designat sina smycken efter något som kom i flingpaketen när han var liten. Vilket makes a whole love sense. <laughs> <laughs> han visar upp någon sån här guld, med röd rubin med guldring. Som ser fyrkantig ut som en leksak. Och det... är det, the shit till likes, så att säga. Ja, ja. Plats nummer sju, cigarrer. Ja men det är ju liksom the cornerstone of every rapper liksom uh, Gotta have that cigar bro Ja Och då måste du ha det som är på plats nummer sex En tändare En dyr tändare i <laughs> Såklart, såklart <laughs> Så är det, det som Nej, man säger jag... Det finns inget bättre än en som brinner jämt från början till slut Och när du säger askan bildas eftersom Det är livets höjdpunkt tydligen Fast jag kan ju se liksom att Buster Rhymes kompromissar där bland använder en big tändare till sin kubanska cigarr Det, ja, det, billigast det är billigaste jävla skiten så mm. <laughs> eh, nummer fem black Wash cloth Och eh, det är ju alltså eh, i, i princip en Svettrasa eh, Han är <laughs> nämligen varmblodad och svettas tydligen så in i helvete eh. Så han går alltid runt med en svart liten trasa som han torkar pannan och händerna med. Som någon jävla boxare liksom. Han alltså säger själv, I have, a brilliant black, I have a trillion black clothes. Cloths, ska jag säga. Ja. ja. Så han vill inte se ut som att han är ute i äkten som man uttrycker det själv. Så därför har han alltid med sig de här trasorna och torkar sig själv i facet. Plats nummer fyra, den här måste jag säga var jävligt oväntad. Ipod. I dagsläget? Eller är det en tio år gammal artikel? Det är en en dag gammal artikel. Got damn! Eh, och det här, ja... Jag, jag hör vart han kommer ifrån så att säga. Jag gillar också det att allt inte är på mobilen alltså. Samtidigt är det jävligt smidigt. Alltså... Ja. Han säger, han säger att han, han har en som en backup hårddisk med all sin fantastiska musik. Jag vet inte om han menar sin egen eller den han lyssnar på. Men det kanske är samma musik så att säga. Jag skulle nog vilja säga att bara för komedin skull så är det hans egen musik. <laughs> han säger the kids don't have this anymore but I like to hold on to the classics. <laughs> Okej. Okay. Han har ju förmodligen bärbar spelar med skakminne på fem sekunder också som han... Ja, det, that takes me back. Måste man förklara för unga lyssnare vad en iPod är? En iPod var en MP3-spelare. Alltså MP3 är ju musikformatet eller ljudformatet på alla... Det kanske behöver förklara vad en MP3 är förresten. Det används fortfarande. Men det var, det var en separat MP3-spelare helt enkelt som fanns way back when så att säga. När folk inte hade mobilen som MP3-spelare. Ja, det var ju minne, alltså det är samma som jag snackar med Playstation. Minnet på mobil var ju ytterst begränsat back in the days. Och då var det bra att ta en separat med mp 3 låter Annars skulle ju mobilen fyllas upp direkt. Precis, precis. precis. Plats nummer tre. En bärbar hårddisk. Okej, okay. det kändes lite random. Ja, så han, går, han, alltså han, måste, ju ha, han, han måste ju ha en sån här rock, trenchcoat-rock med grejer. Liksom. Alltså, tänk, han, han har med sig en Jag hårdisk. tänker att det här blir en uh, samspelning med hans uh, black cloth, hans vaselin och hans hårddisk liksom. <laughs> det här bygger ju upp för att vi kommer få höra om Buster Rhymes nyheten nyheterna här snart igen. Ja, här är ju. Ja det blir Ron Jeremy all over again <laughs> Han ställer sig framför någon sån där Icke bättre vetande kvinna och bara I wanna see what I got under my coat I got a black cloth I got a hard drive I got an MP3 player ja, precis, så hon hör inte kloff utan hon hör liksom något annat Va Vaseline, och hon bara och så sen Stick Vaseline. Ja precis Nej äh, men hårdisken har ändå för att ifall han rent spontant skulle träffa på någon artist eller musiker som man eventuellt skulle kunna spela in en låt med. Och randomly capture a magical moment som man säger. Jag antar att han har råkat ut för något tillfälle han har träffat. Vi säger Bruce Dickinson eller någon annan stor musiker. Och hade kunnat spela in en collab. The greatest song in the world kanske för att citera till Men inte haft hårdisken att spela in den på. Så har den försvunnit ut i intet. Så det måste vara någon sån trauma han har varit med om. Jag menar om man spelar in på datorn så finns det ju på datorn och du kan ju egentligen bara tekniskt sett Hej, eller du, kan du skicka den till mig? Eh, eller något liknande för alltså, Det är inte så att de bara för att han har en hårddisk med sig så spelas den in direkt <laughs> Jag tycker bara om tanken med att han går och går omkring med en lös hårddisk i fickan Ja, ja, alltså. Jag tror det där ja, Jag tror mer på den där sinister approachen att det är därför han har en hårddisk med sig liksom Ja men eftersom att han har en iPod, det old school, då tänker jag att han har en sån här gammal hårddisk, ni vet, sån är stor som en dator nästan med så här kontakter och en sån här fet uh, adapter och grejer Okej, okay, du menar att han har en server med sig eller vadå? This is 24 gigs man <laughs> Stor som en jävla laptop Kan du plugga in? But don't look at that folder man, don't look at that folder <laughs> Michael Myers folder. <laughs> ja. Plats nummer två. MCM bags. Och det här är någon form av typ Gucci väskor i läder eller någonting. Och så säger han så här. What I keep in these bags are none of your business. But they're essential. <laughs> but it's essential that they're close to me all the time. Och här kan man ju spekulera. Är det pengar eller drugs? Är det, vad tror du Kalle? Alltså med tanke på <clears throat> vad han har byggt upp här innan. <laughs> ja, han bär bara upp en massa prylar. Och han säger, Inspector Gadget. Det här är ju hans uh, man, pers eller vad fan det är. Så han har ju med sig alla de här hårddiskarna och allt det där. Han vill ju bara verka cool här nu. Uh, för alltså visst, han har sparkat Michael Murris i ansiktet men det är ju movie magic direkt. Det är ju, man säger att det är en stunt double <laughs> 100%. Men whatever. Uh, han, det här han, han, skära, liksom... han har 400 lådor tic -tacs i... <laughs> ja, <och så. laughs> ja, exakt. Som han bara slänger på människor på klubben. Bara här, fucking dirty-ass motherfuckers. Liksom bara, Fix your breath. <laughs> <laughs> bara för att folk ska tro att det är pengar och så inser ja, man att fan Dr. Alban har sålt med skivor. Bam. Jag menar TicTacs låter ju som att det är kronor som håller på att far fram och tillbaka Så det ja, har <laughs> du det. De <rör> <laughs> Carry coins around there, alltså. <laughs> Back to the gold standard motherfucker. Ja underbart. Ja vad säger är det här... crackhouse-dashet? eller vad, vad tror du <laughs> <laughs> Alltså det känns ju som att uh, Har man kommit till den här nivån, då är man fucking on top of the world alltså <laughs> <Ja>. <laughs> Om man har en MGM väska eller fan vad, det heter, knarka, eller vad det var det med knark i eller vadå? Ja Okej <Okay>. Vad <laughs> fan jag är inte on top of the world för dig eller? Alltså nej, on top of the world för mig är ju när man har en tiger hemma i vardagsrummet liksom ja, Jag förstår inte varför han inte skulle kunna ha en tiger hemma i vardagsrummet också Ja fast då, nej ja, men vet du vad? Höjdpunkten för Buster Rhymes kanske är en Coked Up Tiger in the Living Room liksom. Och det skulle ju vara grymt alltså. Ja, ja Mike Tyson-style. Fy fan Exakt. <laughs> ja det, ja, det då har ju haft... han har ju redan min respekt men all respekt i världen. Alla andras respekt. Exakt. <laughs> <laughs> PTA kommer förbi liksom. Han bara. Vad håller du på med? Ja men det är som här: Floyd Money Mayweather som gjort en grej av att ha sina typ små Gucci bags. Ser som en liten skolväska som tioåringar har. Och så mm. går han runt med typ så 100 000 dollar i den här väskan i cash. Alltså jag gissar att det är någon sån historia. Plats nummer ett. Det är ju den minst sexiga punkten på listan. En telefon. Alltså... Oh. Ja. Ja. Nej. Det är inte så intressant, ja, det enda Det är där han har sina drogkontakter eller något sånt om man ska fortsätta med skämten liksom. Ja, han sa det är speciellt when it comes to handling business. And connecting with your love ones. So. Ja, jo. <laughs> han <laughs> är väl en liten foliehatt visar sig. För att han visar upp att han har en iPhone 11. Och så är att han är lite skraj över fingertrycksavläsaren. Och allt som registreras med biometrics och grejer. Så... Men jag kan ja, inte förstå honom på den punkten. Med tanke på hur de använder informationen i USA. Det är inte riktigt out där är det ju inte För vem fan behöver ha fingeravtryck för att öppna upp telefonen? Det låter lite väl kanske. Jag blev lite besviken när han visade upp på en iPhone 11. Jag hade förväntat mig såhär Nokia 3310 eller någon sån, Alltså någon <laughs> <sån> här... retro. Ja, <laughs> bara... Fuck the man liksom nu. I'm under the grid. <laughs> <laughs> det känns ju inte som The Rapper's Phone heller. Det ska vara någon sån här med diamanter, uh, Gucci-telefon. Alltså... iPhone 11 vad, jag, jag kan, har ju Jag kan tänka mig att uh, Nokia Nokian där kan han använda på klubben för att mota bort folk liksom, som har bad breath Och bara kasta den på dem. Det är ju en tegelsten. Ja, det är burner phones så att säga. <laughs> burner phones är flip phones i min mening. Bara liksom för att bygga upp den här knark-auran direkt. Ja. All heder åt Buster Rhymes Må han rappa vidare så att säga. Kung. Ja, men eh, vi knyter väl ihop den här knarksäcken då, eller vad säger ni? Det eh, tycker jag. Säger att... Eh, ja, väldigt underhållande avsnitt. Hoppas att ni lyssnar också har tyckt det. Eh, vi hörs ju nästa vecka. Eh, ni hittar oss på sociala medier som Facebook, Twitter, Instagram, YouTube och Spotify för er on the go. Eh, sen har vi vi vår egen hemsida där också. Det är då createthemeltpodd.wordpress.com. Hoppas att jag sa det rätt där då. Men Återigen, vi hörs nästa vecka. Eh, ni får det underbart bra där ute. Eh, grabbar, har ni något avslutande ord här när vi lägger på? Hail Satan! Wooha och Up The Irons. Jag trodde du skulle säga Wuhan där, men okej. Okay. <laughs> ja, det var Buster Rhymes line jag försökte dra här. <laughs> ja, eh, happy, fucking, happy fucking halloween då I guess. <laughs>